Då tänkte jag visa två stycken produkter som är väldigt bra. Kallas för Rumble Roller och Beastie Ball. Just för mobilitet, rörlighet, förhindra skador framförallt. Jag använder dem väldigt mycket. Det är produkter som de här två som är här. Där har vi ena, där har vi den andra. Det som är bra med de här är att du kan själv behandla stelhet, få igång rörligheten. Och framförallt som jag använder för, jag har för mycket axelproblem tidigare, få igång rörligheten i axlarna. Tänk att börja med den här. Det här är en rulle. Har knoppar, ganska hårda. Just för att den här kan man rulla på självbehandla. Det blir som massage. Kommer in djupt i muskelvävnaden och framförallt får igång rörligheten. Så det är precis som att gå hos en massör. Den andra som jag har här idag är en så kallad Beastie Ball. Liten boll, väldigt väldigt hård. Just för att komma åt på specifika ställen. Om man har problem med axlar eller runt skulderbladen, mycket knutar och sånt ligger där. Kan man själv behandla, vilket jag kommer visa hur man använder de här redskapen i andra.